Att regeringen tar starkt avstånd från de provokationer som bland annat inneburit att skrifter som uppfattas som heliga eller kopior av sådana skrifter har bränts. Men vi underströk även att regeringen inte avser att inskränka yttrandefriheten. Um. Utrikesministern informerade om det pågående diplomatiska läget och de omfattande dialoger som nu förs med utrikesministrar i Europa Mellanöstern, Afrika och Asien. Och under mötet underströks att även om detta har blivit en allvarlig utrikespolitisk och säkerhetspolitisk fråga så är det i första hand religiösa grupper i Sverige som utsätts för dessa budskap och provokationer och att vi som regering självklart värnar om alla svenskas rätt till religionsfrihet och skydd mot diskriminering. Man ska kunna känna sig trygg i Sverige oavsett religiös tillhörighet.